ska till Överklinten. Jag tror det heter Hemsjön där. Jag hörde på radion att det ska vara brax där. Jag tänkte prova om jag får någonting. Vanligtvis brukar jag mata in maten till braxen redan kvällen före att de ska komma dit. Men får vi se hur det går idag när jag matar in. Då brukar det ta 1 eller 2 timmar tills de kommer dit. Om det finns nu brax där. Ja, de säger att det ska finnas brax i Hemsjön. Vid Överklinten. Vi får väl testa. Kolla om det stämmer. Det verkar vara fin fisk. Får se vad vi har. En mört. En fin mört. Mörta brukar jag lägga i salt för en dygn och sen torka dem. Blir jävligt gott till ölen. Ja, liten mört. Nu ska man använda för saxar på vintern. Frysa in den. Mört. Det kommer vara bra för saxarna igen på vintern. Hopp. Lite mört igen. De går åt på vintern, det är bra. Ingen brax än i alla fall. Det verkar vara lite fisk om man ska vara ärlig. Korken borta. Hoppa. Nu är det någonting större. Abborre. Ja, ganska fina borre. Helvete har han dragit in i halsen. Fin matabborre. Fisk på gång. Något större nu. Mycket större. Åh jävlar. Det var fin matabborre igen. Helvete. Det var fina borren här i Överklinten. Två fina borrar. Men fortfarande ingen brax som jag kommer och fiskat. Jag vill ha brax. Men mat och borrar går också väldigt bra. En liten abborre. Det får katterna ha. Små borrar i katter. Abborre. I halsen igen.
mört igen. Ingen brax. Utan att borra igen. Ja, hur är det med ett brax i Hemsjön då i Överklinten? Svar nej, det finns ingen brax här. Det var bara lögner från de där som pratade i radion. Bara för att få hit fler folk till tävlingen. Det finns ingen brax i Överklinten.